mest borta och ha fram. Ja. Så kan du trysta pass här. Så kör den här. Nu går løying til Edinburgh, og vi er ferdig på Tredva, cirka, og vi er ferdig til Whit Friday. Det er et størst tiltak, og vi skulle til Huddersfield, skilja landet, og her samlas det en 100 orkester rundt omkring, altså fra Øtland England, og vi er så, og Danmark akkurat, og vi er i Førjøen, og det er fantastisk. Men vi kommer att ha fått det här på en timme och 20 minuter och vägkraften vi tar oss lätt på då. Det är det mesta gång. Jag kommer att komma till lösningar på bländsen under själva kleinbaden så börjar vi upp i Havnar att vi ska passera en jetstream. Halfway disarm. Where's the bus, Phil? Out there. Out there. Okay, Just give it a go check out out. there and then call. It'd be better if we stay together to ensure everyone's in, or else we're going to be all over, and then we'll go as a team, follow the flag. Jan! Yep. Jan? Ja. Lena? Karen? Mattias? Tröndur och Hanna vi har. Ja. Tack där. It's going to take us a good 4 to 5 hours to get to the hotel. Maybe we'll stop as well, so you can go and use the restroom, or just get some refreshments upon route, okay? Ja, men han går hitlöst. Ja, men inte så. Det var klart. Ja. Jag kan så rast jag. Ja, vad kvar kör nu? Vi gör vi det bra stoff. Filmen. Jag släpper filmer. Det är en film som gång för i England. Är det på 15 år? Handlar om forskning. Handlar om ja. Og de fleste hotdoggene i England stavar fra mine arbeid. Och det är här vi. Det är här vi färra. Har färra till en capping som heter Whit Friday och det är här. Så vi är östen färra till. Samma ställe. That's just what their body wanted, you know that, don't you? No, not young. Ja. Här? Och att läckra i rullen. Det var på vägen. Jeps. Ragnar, Ja. vi finner ju dubbelt så ankligt på det. Ja. Men allikevel. Er du kurs, gång. Det är Yorkshire pudding som du finns där. Alltså han har pilsan och att det är under spelsen.
Så vi tränar till så att det är det. Men vad har kassan i bagaget? Ja. Han släpper om 11 minuter från Kör. Han är släckigt. Okej. Det är fridagaveren att han har kvittusunn. Så kvittusunn är fridagaver, Whit Friday. Den fridag morgonen så är det en stor skruvgånga som så ändar i en ute gudstjänst då. Och här är det så Hornorkestur här i Ötchen som stolar lokala kyrkjen. Ja, nu får vi inte att gänga så här kyrkeskrugångna. Så hemma till hotellet och få en bättre bita och så får vi oss det att marschera den stora turen till klockan 1 kvällt. Så det är det som för gänga. Bara nu så ser jag dock i bussen här så där som vi skulle sitta alla där för att komma kött in ut ur bussen. Och för att nu tjänar det att inte nöjt nu, men det är bara för att jag får det bättre, kan gå bättre nästa för att. We're going to the business place I have to. Tack. Helt att du på din trä. Barry, you got Len, my partner. Got Kieran this morning, the driver. We're off to Diggle. Gonna have a laugh. A bit of fun all day. Yeah. The weather's not great, but it'll get better. Just keep smiling, you know. Your Faroe Island walk. Det borde vara färdigt så han sa. Ja. Good morning. I'm going to come back and park here and then in Hey, Rebecca. I'm Rebecca. We want this envelope then, do we? We're all assembled, yeah. That's the money, that's your quick money. Thank you. Can you just me a favour and sign your valid? I've got a pen somewhere I can find. Du kan köra här till. Ja. Kan du backa lite där? Det är allt. From the Faroes to experience Saddleworth gloom. And we're really glad that you'll be joining with us in the second half of our walk. Jesus came from Nazareth in Galilee and was baptized in the Jordan River. And as he was coming up out of the water, he saw heaven torn open and the Spirit coming on him like a dove. Och det är en länk gånga vi och så har det att möjligt symboler vissa och det har vi marscherat till en psalm. Det är starkt skriven för att spela en psalm som heter Hail Smiling Morn. En psalm som gör det till en marsch. Skruvgången är färdas där ur Imskobygden.
och spekliga så saunas där samman mot i ena bygden. Och så blev skruvgången hon växer i väv så först. Så akkurat stannar så stackar gången upp och här kommer ett nytt orkester på och orkester kommer på är det mer flodande. Och till då så det flera orkester som spelar i sig. Och jag menar man kanske kan tycka att det rockar lite att så stannar lusta. Men det tar nog också stått att det var pastor av oss ner. Det här hände så öliga jag. Morning, we all here? Yes, great. Are we all smiling? Go in the peace of Christ. Alleluia. Alleluia. Thanks be to God. Alleluia. Alleluia. Det är något som faktiskt ner stan och går öliga högt på i. Det är väldigt stor antydning för dig. Att det switcha att bättre lokala orkester men nästan vikande orkester kommer att ta låt i någon som tydligvis går på terra tänker jag öliga högt på i att det följer att vi står och håller terra mental. Vad helt om att det? Havnar marsch var herre. Ja, det tungt där marsch. Det är jävligt tungt. Det motorbräcka västen vet du. Ja. Och hur snägt var vi där spalt? Ja. Just. Jag vet inte, touch. Det var helt fantastiskt. Vi fick spalt så touch maskinar och vi fick spalt fortissimo och jag som inte piano till piano, men det var fantastiskt och folk som runt om till livet gjorde vi. Det var störst.
Det var största. Nek folk, ja. Nek folk. Jo, det klappar vi flöjta vi vet inte vad. Ja, särskilt att det rockkonsert snart. Vi heimkomna. Ja, det gick det för. Nej. Det var fantastiskt. Det var länketurer, Iver. Och så funnet jag att han skulle akkurat det samma åter. Så dubbelslänk. Det var härst. Men det klappa och det klappa och det var väl att gå live. Ja. Ja, hur ska vi spela heimkomna? Ja, det var annorlunda. Så går i matchen till. Men vi kommer joggen där. Whit Friday ett rätt störst tilltag här i Huddersfield, Östston i norra England. Här Hornorkestur saunast och vi hoppas till att marschera och spela matcher. Det ser ut som far nu. Något sätt. Och det är alltså skipa som en camping här vi tar en ettlo imsko bygd som vi får som skipa för camping som första sti. Orkestern här är delt upp i buskar, alltså vi har att överst och championship-sektionerna som var första division, andra division och så vidare. Så här är möjliga att köra näck från orkestern att vinna. Orkestern är inte ens det bästa utländska orkester och så framvägs. Det skipa i ettlo imsko bygden här i Ötsjönam. Kvarbygd hever sitt lilla konsertsted, og det heter alt 800. Så marscherar man en stort tegn, og så gör vi orkester först och är till steg här man ska framföra sin campingarmarsch. Ångstan är det mittelnökerhus, ångstan är det en väg, ångstan har det en träje. Och här sitter så en domare gömte väck in i en rum eller i en trailer ångstan och lustar och noterar. Och så spelar man här och för så ja, alltså det kött vi är till att man vill få klara spela alltså näkna stöven som möjligt. Checkar så det kommer? Nästan. Jo, förklara mig vad domaren sa då. Här skjut upp i här var en vinter uppe. Och jag snösten här på en helt uppe överskatt. Här såg det där. Så jag vet inte det är säkert en tvärdomsrutsch domare. Det var inte vad det var som spelade. Nej, till pura dolt kvar det som spelar. Och till så rejält strängt. Man måste inte se något eller lugga och spela något eller något härskar eller så. Allt kan skiljas eller misskiljas som ett tecken man heter onkel och ett avisorkester. Så det är öliga strängt det som att. Ja. Men en halva matchen det är inte ett dolt tecken. Nej, det är det inte för att det är någon gång den första matchen för det. Kör man runt från steg till steg och ger mer eller mindre till samma. Och alla städerna är det öliga folk som sitter och lustar. Och tar orkesterfärdiga steg, man känner steg så är det vi lägger brösten alla ner runt om
Bäg från Havnar Hornorkestur som bor efter för att spela, eller som bor till törne och för att han så stannar här och lustar. Det är en dag här som marschen är ljoma i 100-tal. Första orkester mer till spela, ja så alltså näkna stövn som möjligt. Vi klarar av 6 imisk stö. Jag hade det som var öliga och häppen vi att stanna i kö så vi alltid det klarar upp på 8 eller 9 stö. Så till också en till öliga ofta och man spelar typiskt tar som två marscher. Man spelar en marsch att marschera efter och så en annan marsch en campingmarsch till själva ta stationeringstjänst. From the start. Ja. And then I walked around to the ring. Okay? Ja. Yeah. Så vi snackar bara komma till rent bombmarsken för att det kan av så mer som vanligt. Så jag tänker att And band number 31 will play Havnar Hornorkestur. Åkara campingmarscher var Havnarmarschen. Och så hade vi så skiftade vi så gott upp mittel tvär till att marschera efter. Tvär marscher som vi är rymda familjer vi. Rune så gång ska man väl. Kan det vara det? Det är uppe här som det spelar. Kanske. Det så Johnson nu. Ja, kan slacka då. Att ena alla sökna, då blev vi tråkar ut av Tinkersvallen och börjar på lite kan stå i trappen där och gärna. Har du stått hemma? Muy mening. Hur tänker du där? Ja, hur är det? Vad börjar nu? Det är för dumt tror jag nog. Nej, då ska komma ut. Ja. Börja väl då. Ja, fantastiskt. Vi har spatt som anklar. Ja. Ja, det är allt det. Vill du ölla? Ja, vill du ölla? Ja. Vad kan du säga man? Det var inte samma. Väldigt gott. Ja, nu är det att spela. Den man ska Jack. Ordentligt gott. Fantastiskt. Vi är färdigt. So without further ado, let's give a warm Boses welcome, Boses welcome to Copenhagen Brass Band and musical director Mr. Henry Kuhl. Thank you. Nu var vi då vid och Chabay Delft Band och Borhurst och så tar jag till något det kallar för en bandklubb. Här som vi har ett vänningar höll och ta det här.
Här har det faktiskt en regulär en lima klubber. Alltså här är ett socialt öke, här är ett vänjingaröke och här är uppe i halsrum allt det som ett orkester ska ha. Så är en bar och här är soffor. Så det är en något ingrepp på parter av pussatej färre om luftstilen ska man säga. Och till själv låta sig lära att kunna vinna en flaska vin eller ett kopp pastell eller så choklad typ alltså inte så öliga dyra vinningar egentligen men en insamling så ni vet väl att halta ta fällskapen kvar. Give you one warmest welcome to Torshavn Brass. And he's filming. This is video. The best soprano in the Faroe Islands. Number one. Jag hade inte helt att vi visste ordentligt vad det var vi kommer till. Hur störst tilltag heter det väl lägga där. Så vi marscherar en rätt längre ruta 2 miles. Så det är omkring går 30 kilometer. Det är väl långt det så vi är vanliga marschera. Men här står folk nästan alla vägen och det var en längd skruv och sammanfärd och vi skiftades om att spela marscher vi orkestern som gick framför oss. Det var väldigt stort. Så här var snägt intryck att det var helt övervis in till skruvgången som vi vanliga gör i förrjun. Så det var väldigt stort att uppleva det. Och att så att det är folk som kommer att lusta. Det är folk som kommer specifikt att lusta efter Hornorkestur och höra marscher. Och de ser så stor en pris på att vi spelar. De gör det upp att det stort här att spela fyra. Vi skulle färdas där i 2020 och så kom corona och så får vi inte och så skulle vi färdas i 21 och det blev avlöst, så 22 och det är avlöst. Så det går det avgörande i häst, nu färdas vi. Det är bästa avgörande det görs till Hornorkestur i Nekvar. Det var en fantastisk upplevelse. Vi har spelat på 2 konserter att trätt till stora marscheringstilltagningen. Det som särskilt visning det orkestern här och för sin bandklubb. Det har vi stannat i på nu. Det här det vänja, det här det hålla till, det är höll nummer brukt till allt. Det är en stor inspiration till Lockton Hornorkestur för egentligen. Att orkestern fyller så mycket i samhället. Det är vänjar höll att köra här orkestern. Det här till saunas, det här till hela allt det sociala livet runt om. Så det är något helt annat än det som vi är van vid. Ahöraren ösni är och alla öliga glädje för Hornorkestur och det märker man extremt mycket. Alltså, vi spelar också som vi alltid är inveckla och inte känner mig, jag känner åtta och det är ordentligt så. Vi har presenterat en skrav för det mesta först kontrollange. Det har det tidigt öliga väl mot det. Det är öliga stort att uppleva det här ästen. Så det är tidigt mot det. Örvis är Hornorkestur. Vi har vunnit 2 kappingar. Båda kappingarna var för att vara det bästa utländska orkestret som är att ta en byggt när vi var. Så när man får till en kapping så vill man göra sitt allra bästa. Men vi vantar inte på något måte att vi skulle få vinna något. Så vi vet inte helt kan vi komma på mot det. Vi skulle bara göra det allra bästa. Det är flera andra utländska orkester så det är vi intresserade stolt av att vi tar klara det average. Det var 116 Hornorkestur som har varit vid kappingsna i år. Vi låg nummer 4. Så ut till översta tiden. Där hade vi så bara varit äckliga fin och det är också gott lite tror jag.